بقى يلا. Kom inte fram nu då. Nej. Kan du, Eva, kan du ta ett kort? Vad tycker du? Ja, om du står och tar foto så. Om du tycker en gång till då. Jag har tagit det. Det var inga bilder på det här. Det var också för det vanligt. Kan vi få ta, eller för, kan vi få ett kort nu, lille Felicia? Nu har du så på kameran. Jag ska se. Om det. Oj, oj, oj. Kommer den resa för sig nu då? Det är så fin. Oj, oj, oj. Hur gammal är koppan? Mm-hmm.
samma färg som mamma. Mm. Ja, det ser ut. Hur ser pappa nu? Han är ganska mörkbrun. Ja. Åh, lägg mig på sidan istället. Det var lite obekvämt att stå så där på benen. Han är ju här igen. Titta vad fin hon är. Som när det där grästrå i munnen liksom. De ligger kvar med. Har du något som är kvar? Va? Det är lite kvar. Ja, nu. Nu har det varit lite konstigt. Men det är bra att knuffa bort morsan. Och jag är inte upp på bra scenen. Jag är inte fast lite. Nej.